Ja, 13.66 eh, Jag tycker att det är lite jobbigt. Yeah. Ja, det är C-nivå också, det är blå nivå. Så den kan man förvänta sig, att det kan vara jobbigt också. Men vi ska göra vårt bästa. De begrepp som ni kommer att se här har ni inte gått igenom hittills. Men om ni är i den här nivån, det betyder att ni kan smälta in det och lära er. Eh, Okej, okay. ska vi titta? Eh, ja, det... Titta. Jag har skrivit här nu. Jag har uh, gjort uh, linjen, alltså negativ 0,5x plus 2. Så en halv. Och Det ska vara 2 2 där. Där är 2, 2 och Det skulle speglas i linjen. Alltså det betyder att den här linjen måste vara speglas i linjen då. Och Det måste vara någonstans här. Och Det måste vara 90 grader. då. Det betyder att det finns vinkelrätt. Så jag ska leta efter eh, k-värde på den där vinkelrätt här så att ni ser sen. Så man kan man kan börja med k-värde då. Vi kallar den här för k1. Så har vi. Om det är vinkelrätt så k1 multiplicerar med k2 är lika med negativ 1. Det här hela tiden så. Så negativ 0,5. Och jag kanske kan använda ett eh, annat sätt att göra. Eh, vi gör så här. Jag gör så. Vi har en halv, alltså en halv negativ multiplicerar med K2 är lika med negativ 1. Så K2 är positiv 2. Då har jag K och det är bara M som jag behöver nu. Jag kan använda den punkten. Så har jag 2 är lika med 2 multiplicerar med 2 plus M. Och då har vi 4 plus m är lika med 2. Och om man tar negativ 4 här och negativ 4 här så har vi negativ 2 är lika med m. Så ska vi titta. Så min linje är, ska skulle börja här. Negativ, negativ 2 skulle börja. Så skulle se ut då. Är då. linje som har 2x-linjen. Den här linjen har... vi ska bara skriva här. y lika med 2x minus 2. Då, Om du har två linjer, jag ska bara visa därför att det, det är lite utanför i den här eh, i den här avsnittet. Jag ska bara visa att man kan faktiskt skriva den i min räknare. Ni ser ni min, min, min skärm. Så går vi till menyn, graf. Så skriver vi de två. Negativ 0,5x plus 2. Där är det. Och så har vi 2x eh, minus 2. Så ser vi draw. Ser ni min, min skärm där? Jag vill se den här punkten. Som ni ser där punkten. Det är den som jag vill visa till er. Så jag skulle eh, G-sold ser jag. Och väljer jag intersection. Den här väljer jag, intersection. Så f5 är det. Så kommer jag till den punkten. Så ser ni att den där punkten är 1,6 och 1,2. Så tar jag bort den och så skriver jag någonting här. nu då. 1,6 och 1,2 ska det vara. Och då har jag förberett nu då. 1,6 och 1,2. Men kom ihåg att spegelbilden måste vara lika lång bakom spegeln. Den här är spegel ju det måste vara lika lång. Så någonstans här Det är den som vi ska leta efter. Och det finns ett begrepp att den här är mittpunkten. Och mittpunkten Vi ska titta på mittpunkten för i först. Mittpunkten för i. mittpunkten för i är lika med i 2 plus i1 dividerat med 2 och mittpunkten för i ser vi att det är 1,2 så vi har 1,2 är lika med i2 vet vi inte så skriver vi i2 plus i1 är 2 Så har vi 2 där dividerat med 2 multiplicera med 2 multiplicera med 2 Hejdå, redan där, förlåt. Då har vi 2,4 e lika med i 2 plus 2. Minus 2 där, minus 2 så har vi 0,4 e lika med i 2 Så jag skulle hitta den i 0,4 någonstans här. Mindre än 0,5 i alla fall. Mitt punkt... För X är lika med X2 plus X1 är lika med 2. Som sagt, det här begreppet kommer att lära mer if, uh, framöver. Då har vi 1,6 då. Är lika med X2 vet vi inte. Plus 2 också. Dividerat med 2. Så har vi 3,2. Alltså multiplicera med 2 där, multiplicera med 2 där, så 3,2 är lika med x2 plus 2. Och Det måste vara 1,2 är lika med x2. Så det måste vara någonstans här 1,4 är så. Där är spegeln. Så ser ni att det är exakt lika. Eh, Långt från uh, mittpunkten den här. Den som de efterfrågar. Och den här. Så om man skriver den, så skriver man så här 1,2 och 0,4. Så.